Maneten Turritopsis nutricula, som bara är några millimeter, kan teoretiskt vara den enda flercelliga organism som har evigt liv. Den kan helt enkelt backa sin livscykel och bli ung igen. En fullvuxen individ kan ombildas till en fastsittande polyp som i sin tur producerar nya små medusor, det vill säga frilevande maneter. Samtliga av manetens celler kan omvandlas från en celltyp till en annan. En process som kallas transdifferentiering och som normalt bara kan ses i enklare vävnad hos ett fåtal djurarter. Maneter kan självklart dö genom olyckor eller bli uppäten, men den kan sannolikt inte dö av hög ålder. I Bohusläns inre kustområde det bildas strömmar med skräp en spiralform. Allt förs inåt och det läcker ut via våra vattendrag och det läcker ut via marken som liksom blöder. Och vinden den viner och havsnivån har redan höjts. På en hög punkt där människor i tusentals år samlats i ett sökande efter hopp finns fortfarande en offersten med 26 hål och stenarnas gropar där utanför Öckerös gamla kyrka har märkligt mjuknat i ett hoppets fält.
Mm.